härifrån. Ta på tån då! Att det släktar! Nej, aldrig. Hello? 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 Where are you from? Hey, hallo! Sprechen Sie Deutsch? Hallo, ja, ich spreche Deutsch. Ah, das ist gut, meine Damen. Hey! Hey, here! Where are you from? Kommen Sie aus Deutschland? Fast. Ich komme aus der Schweiz. Schweiz? Ah, ja. Das ist gut. We come from Sweden. We ich are from Sweden. Ich komme aus Schweden. Aha, okay. Das ist super gut. Nicht wahr? Ja. How old are you? 14?
Viel säger allt. Ja, das ist nicht gut. Meine Freunde har gesagt att du har en kleine pimmel. Ist das wahr? Meine, hallo. Zuckerblät. Jag sa att du har sagt att han hade en liten snopp på tyska. Va? Hey, I don't understand Deutschland, so please speak English. Hej, ska vi döda han? Nej. Jo, jag kommer göra det. Kom igen. Nej, döda han inte. Nej, vi dödar han. Det är kul att snacka tyska. Okej. Hej. Men fråga, om jag dödar dig, kommer du stanna kvar? Nej. Men hallå, nu dödar han. Nej, döda han inte. Filip, skärp dig. Okej. Men kom igen, det blir ju för troligt. Nej. Han är tråkig, han är. Du är tråkig, döda han inte. Det är kul, han är tysk, mannen. Ja, jag har redan dödat han. Nej, men skärp dig, du har inte alls. Jag skojar ju, chilla. Ja, skärp dig nu, det är inget kul. Han är min bro. Men prata engelska, man fattar. Prata engelska. Okej, okay, so where are we going han to go? Utom... Hej, här, Devil Store. Hello, skopad over. Skopad over, here. Yes, här står det. Skopad over. Skopad, här, here, here, motherfucker. Here. Stop screaming, you little dickbag. Philip, you stupid fuck. Shut the fuck up. Philip, shut the fuck up. Hallå, hur uttalar man hans namn? Det är Särstörer eller nåt. Are you from... Ey, han skjuter mig! Ey! Ja, rätt åt dig. Skärp dig, Philip. Han är kul. Hallå, är... ska vi inte döda han? Han fucking skjuter mig! Nej, han är vän. Ey, shoot Philip! No, please! Kill him! Nej, det räcker, Ludde! No, I killed not you. Okay, but it's okay, we won't get mad at you. Philip is a stupid noob. No, no! No, no! He said that he was going to kill you. Okay, no, I killed not you. Nej, no. I can shoot you. Hey, det räcker då! Good fucking! Alltså fan! Hey, det räcker! Very good. Oh, he left the party. Hey. No, please. Don't kill him. Alvin. Okay. GG. Good, it was a good game. Yeah. Hey, Alvin! What are you doing, Alvin? Oh, I had a full fucking sköld. Hey! Alvin though! Okej. Okay. Vi invitar dess större in. Jag tror det. Ja, det var ju kul. Jag ska döda mig.